Välkommen till podcasten Psykedelisk vetenskap. I det här avsnittet pratar Gustav med Leonidas Aretakis som är kulturskribent, redaktör och idéhistoriker och har författat boken Extas i folkhemmet. En redogörelse för olika episoder i Sveriges psykedeliska historia. Med oss har vi också Måns Bergqvist som är viceordförande i MPV och oberoende forskare med fokus på samma ämne. Välkomna. Ni har båda intresserat er för psykedelisk historia i Sverige i olika utsträckning. Skulle ni vilja berätta lite om, om ert intresse och hur ni kom in på det? Måns, vill du börja? Absolut, det kan jag göra. Mitt intresse för psykedelisk historia kan beskriva att det finns ju liksom ett nytt intresse för de här ämnena i vetenskapliga sammanhang, men det har utforskats ganska stor utsträckning historiskt. och Det finns så mycket detaljer där som jag inte tror att allmänheten är medveten om. Och Jag tycker att det är kul att lyfta fram olika detaljer, speciellt anekdoter de som känns väldigt avlägsna idag. Mm. Så att det är lite mer om vad ska man säga, att bidra till ett kunskapslyft, men även mer liksom ja, lyfta fram de här roliga detaljerna som finns, för att stimulera till intresse. Det är det komma till. Mm. Och du har gjort mycket egen forskning där som du gärna får berätta mer om. Och Leonidas, du har skrivit en bok om ämnet. Ja. Kan inte du berätta lite om hur du kom in på det? Absolut. Ja. Mm. Det, det hela började egentligen med en, en artikel att skriva. Michael Pollans bok hade jag hört talas om. Den kom på engelska då. Den här boken som introducerade ämnet till för så många, just med det här medicinska bruket av mm. psykedelika för några år sedan, som många av lyssnarna säkert känner till. Och Då, då, vill jag, då kom det samtidigt en annan bok som hette Trip, som var mer en, en författare, en skönlitterär författare, som berättade om hur han rökte DMT i New York och slarvade runt, på bort sin dator och inbillade sig att han var mitten av en planet och så vidare. Och aldrig kunde komma ut igen. Så att det var två helt olika böcker. Och jag försökte sammanfatta dem till en text. Plus att jag då i det här, mina efterforskningar upptäckte att så här, det finns ju hur mycket intressant som helst i Sverige om psykedelika. Och ingen har liksom skrivit om det här, förutom Måns, av var väl en av de här källorna till liksom alla de här... Ja, trådarna som redan, som redan fanns, men det var inte mycket som var samlat. Och dessutom så ville jag säga, när man ändå skriver om de det ämnet, nu kör vi, nu, liksom, det är så färskt i Sverige. Så jag tänkte så här, jag bjuder hem en, då bjöd jag hem en psykolog som satt med mig, där jag också tog ett, ja men genomgick en egen tripp då, hemma. Och så, så försökte jag få ihop allt det här till en text. Och jag skrev in trippen och allting och vad jag såg, det här ruset och så. Och så lämnade jag in alltihopa och så ringde min redaktör upp mig, han kunde inte ens mejla, han bara ringde upp mig och bara vad är, vad i hel, vad har, du, vad har du skickat in? <laughs> så ja, det fick bli en helt vanlig recension då, den kom på din kultur för några år sedan, jag tror det var 2017. Och så tänkte jag, okej, okay, det, det finns mycket mer att berätta här. Mm. Så att då började tanken om ett bokprojekt, helt enkelt. Och du har ju också gjort ett gediget historiskt arbete, det är ju många detaljer och namn i din bok. Det har ju sammanställt väldigt mycket information som tidigare inte varit tillgänglig. Och som du nämnde, du har ju jobbat med mons, vad jag förstår, att få en del av den här informationen. Så kan du berätta mm. lite om hur ni kom i kontakt och, och hur ert, ert arbete var kring boken? Ja, jag måste ha kontaktat dig helt enkelt. Alltså jag ska vara, vara ärlig nu, nu när du säger det, ställer ja. frågan, jag minns inte riktigt hur vi kom i kontakt med varandra. Men jag tror ja. nog att det var nog du som hörde av dig till mig. Det måste det nog ha varit. Ja. Det lär väl ha varit så. Ja, jag ja. tror det. Mm. Ja. Så att, och vi har väl haft um, framför allt, ett, alltså, Måns har varit uh, till en otrolig hjälp uh, med, med boken. Och då är det framförallt uh, där, där våra projekt har, har överlappat lite grann. Mm. För du har, ju liksom varit, uh, du har ju följt historien som gäller framförallt kanske 60-70-talets uh, forskning i Sverige. Mm. På, man kan väl säga att det finns tre olika uh, typer av forskning där. Mm. Alltså den psykiatriska forskningen. Eh, som framförallt då bedrevs på vid olika... Ja, det var som hem. Eller som, det var ju professorer, men det var ju psykiatriska kliniker. På patienter och personal framförallt. Det var det ena. Och Sen så finns det den här eh, etnobotaniska forskningen. som var ganska äventyrlig. Där svenska forskare åkte till Amazonas och stoppade i sig det ena och andra. Tog hem till KI för att testa. Redan på 30-talet var det nästan, eller? Ja, oh. ja men precis. Ja. Vi kan väl komma in på någon ja, det, slags ja, historik. Och sen så det tredje som är den här militärpsykologiska forskningen. Och, mm. uh, så det var, det var framför allt där som, uh, ja, som våra vägar verkligen möttes och där vi ja, grävde i arkiv och så vidare. Men sen kan man ju gå tillbaka hur långt som helst. Jag skriver ju tillbaka till Linné uh, i mm. boken. Och man har ju vetat om väldigt länge vilken potential de här substanserna har. Mm. Och, uh, ja. Och man kan gå tillbaka till folkmedicin redan förstås. Men Carl ja, von Linné var det första stora, vad den första stora akademiska eller mm. ja, Som är för, för alla svenskar. Ja, men verkligen. Men, det var liksom på 1700-talet och då var inte vetenskapen riktigt utvecklad på det sätt som man idag ser som vetenskap. Och, kan ni berätta lite om hur, hur det gick till när svenska forskare började intressera sig för psykedelika i början av 1900-talet? Ja, då har vi det ena benet som är Carl von Linné. Som beskriver i sina Materia Medica 1749 mm. beskriver de här olika psykedeliska substanserna. Och det är inte forskning i vår mening som du säger. Det är mer att han samlar folklig kunskap från hela mm. världen och katalogiserar det och beskriver effekterna. Och eh, det är intressant att se vad man såg som psykedeliskt förut. Och jag, jag, har, jag kan läsa upp en liten lista. Alruna, Belladonna, Bollmört, Cannabis. Humle, höstkrokus, pors, rosmarin och så vidare. Och även tobak, vilket så här, på 1600-talet i Sverige så ansågs kunna ja, ta en till andevärlden. Så vi har det här otroliga kunnandet som kommer då från Linné och framåt. Mm. Eh, som också får en institution på bland annat Karolinska institutet. Där liksom man har väldigt stora drogsamlingar. Mm. Och väldigt många farmakologer som intresserar sig för dem. Och som ja, men, ger ganska roliga eh, ja, men, beskrivningar av till exempel ett harsrus och andra saker i de eh, lexikon som finns då, eller de uppslagsverk som finns då. Och så har vi det i det ena benet då. Andra benet är ju att Linnés lärjungar de kommer ju alla in i Sydamerika. Mm. Och där finns ju några av de substanser som Eh, kanske är extra intressanta, då. väldigt DMT-haltiga. Jag vet inte hur mycket. Mm. <laughs> det är Behöver man förklara vad DMT är, är för era Nej, det, lyssnare? Nej, det, det tror jag inte. Det tror inte det. <laughs> men, eh, men det som är spännande med det där det är ju att de kulturer som faktiskt hade en historia av bruk av det vi idag kallar psykedelika. De var ju koncentrerade ganska mycket till Sydamerika och Centralamerika. Ja, verkligen. Mm. Men problemet är att det fanns fler saker som var koncentrerade där. Bland annat väldigt farliga, farliga djur och insekter och sådär. Så att alla som kom dit. Dels så många av föregångarna till Linné. De kunde dö i ett slavuppror. Bli döda död i ett slavbror, mm. Eller i malaria. Dog en av de som man skickade ner till Sydamerika. Så att det var, man vågade sig inte in i djungeln riktigt. Mm. Och därför så hade inte så många stora kunskaper om det. Det fick vi först med den göteborgska, ja men de etnografiska samlingarna där, de, de var väldigt duktiga på just Sydamerika. Det mm. blev en specialitet för dem. Alltså en väldigt stor del av de föremål som finns just vid Göteborgs etnografiska museum kommer från Sydamerika. Mm. Och den antropologiska, ska vi säga, humanvetenskapliga kunskapen som fanns i Göteborg, liksom, mm. gifte sig då början av 1900-talet med den naturvetenskapliga kunskapen som mm. fanns vid ja, bland annat och KI. Det man kallar för etnofarmakologi eller etnobotanik. Mm. Eh, det här, att det möts där. Liksom, det ja, verkligen. Det humanistiska och naturvetenskapliga. Ja, och mm. det fanns ju redan från start hos Linné. Han sa ju mm. liksom, samla ihop växterna, men intresserar också för hur kulturen funkar, hur man använder mm. dem. För annars har vi ingen aning vad vi ska göra med de här grejerna. Man vill inte stoppa i sig vad som helst. Mm. Och när vi pratar om Linné och, och de olika ämnena som du själv nämner då, att han, växtämnena som han upptog och diskuterade. Det var ju inte ämnen som vi idag kanske betraktar som psykedeliska, utan det är ju det är ganska långt senare som exempelvis psilocybinsvampar då. Det är ju, i Sverige är först på mitten på slutet på 1930-talet som det finns mm. några forskare som ens har kännedom om att de utövar liksom en eh, psykoaktiv effekt. Alltså det vi betraktar som psykedelika idag det är väl specifikt LSD, och mm. psilocybin och DMT. Och ja. sånt där. Men även när det fanns forskning på det på 30-, 40-, 50-talet så hade man inte ordet psykedelika. Man använde andra ord. Ja. Mm. Fantastiska var ja. en effekt som han beskrev. bland annat. Ja. Så mm. fanns det andra effekter som kunde vara narkotika och hypnotika. Och mm. Sådär. Mm. Mm. Men när, när, det, när det ändå kom eh, DMT och Mescalin och sånt, den tidiga forskningen i Sverige, eh, och några årtionden senare så kom det LSD också, såg man det som samma sak i det skedet? Eller var det, hur, hur, hur hade det här att göra med den psykiatriska forskningen eller den västerländska liksom, eh, ja, traditionen? Jag tror att man såg det som något liknande. Vi har inte nämnt, det blir tråkigt med massa namn här, men det finns ju en, en arvtagare till den här Göteborgsskolan som heter Henry Wassén som var, han var museichef när, Göteborg, när de här etnografiska samlingen hade blivit ett museum. Mm. Och han var väldigt intresserad av just Sydamerika förstås. Och då specifikt grodgifter och även då ja, hallucinogena substanser som fanns i Sydamerika. Och samtidigt så hade han en väldigt liksom, mycket samarbete med Karolinska institutet. Där man mer forskade på det som vi idag kallar för då klassiska hallucinogena substanser. Så det var ju ett helt forskningsslag på Karolinska institutet då på 60-talet. Mm med forskning på eh, ja, kaktusar. Man skickade dit unga doktorander mm. att eh, undersöka eh, meskalinkaktusar. Mycket av den forskningen på KI vid den här tiden, det handlade, det var ju farmakologisk forskning handlade mycket mm. om liksom hur de här ämnena uppnår verkan i kroppen och kan vi nå en större förståelse för medvetandet. Min mm. bild är kanske inte så mycket att det handlade om främst de terapeutiska potentialer som forskning idag handlar om, utan mm. det var mer biokemiska mekanismer kan man säga. Så, att, eh, så det var liksom antingen preklinisk forskning eller, eller mer humanistisk forskning? Ja, alltså jag skulle både och. Alltså mm. Vid KI, då, eh, Karolinska mm. institutet, då var det ju framförallt, min uppfattning, mycket farmakologisk forskning, mm. förstå hur de här ämnena är verksamma och kan vi liksom kartlägga medvetenhetsfunktioner närmare genom dem. Mm. Inte så mycket om terapeutiska applikationer. Och vid sidan av det, parallellt vid Göteborgs etnografiska museum, mm. så var det mycket om kulturell användning, forskning under ledning av Henry Wassén, som var föreståndare för institutionen. där. Ja. Men även om forskningen inte fanns i en psykiatrisk mening, så användes det ju i psykiatrin på 50 60-talet. Och du tar upp flera sådana exempel i din bok. Mm. Eh, och en del oroväckande, inte forskning, då, utan användning i, i vården. Vill du berätta lite om det? Ja. ja, absolut. Jag, jag kan bara snabbt inflika, mm. och det är när vi, när vi pratar om kliniska studier idag, så kan man fråga sig, men, men hur... Många kliniska studier har det skett historiskt och det blir liksom en definitionsfråga. Vi pratar om klinisk studie idag och då pratar vi om en, en studieplan eh, med, med en studiedesign och det är etisk eh, prövning och det finns liksom en tydligt definierad screening. Och det ser man inte när vi går tillbaka till 60 70-talet, så att det är svårt att besvara egentligen, mm. eh, hur många som har skett och vilka som har skett egentligen. Men, men överlag så kan man säga att Typiskt sett så var det en läkare på något sjukhus någonstans i Sverige som hade hört talas om de här ämnena och att de hade en terapeutisk effekt. Och som ville utvärdera om hans patienter, för det var ju bara manliga läkare, och psykiater, vad jag vet. Som, och då ville de utvärdera, kan det här min patient svara bra på, det, eller den här patientgruppen? Mm. Så det var betydligt mer okontrollerat än vad det är idag. Alltså De hade ju också ett annat sätt att se på... Alltså Det var ju vad de betraktade som forskningen. Mm, det, det var ju forskningsartiklar och så vidare. Mm, det var absolut. bara att uh, den kanske inte håller måtten enligt dagens uh, liksom, sätt att se på det. Och dessutom så ha, det präglades det också av ett annat tankesätt. Mm. Alltså det var ju... Det var väldigt psykodynamiskt influerat. Mm. Uh, mm. Idag är ju det liksom inte lika uh, i ropet. Men då, var, då trodde man ju att LSD, det var ju framförallt LSD då, som användes inom, inom psykiatrin. Mm. Och det skickades mm. ut av det här schweiziska läkemedelsföretaget, Sandoz. Över världen till, mm. Det var ju gratis, det var jättelätt att frakta. Alltså mm. Det var, ju, så det var ju otroligt lätt för dem att bara sätta igång med ett experiment. Och då mm. blev ju kanske också experimenten lite så såhär, ah, vi, mm. vi testar och ger det till alla på kliniken, vi får vi se vad som händer ungefär. Mm. Alltså det, det, var, det var någonstans uh, på, på den nivån. Men tankarna som präglade den här forskningen det var ju att Ja, men med hjälp av LSD, då, med hjälp av psykedelika, så skulle man kunna underlätta det som kallas för överföring mm. mellan ja, läkare och patient. Det vill säga att det här samtalet ska underlättas. Och det är ju samtalet som är kärnan i den psykodynamiska mm. teorin. Mm. Och också att ja, men, den analysanden då kommer närmare sina känslor. Och mm. kanske till och med kan närma sig traumatiskt material mycket lättare. Mm. Det är det man mm. kallar psykolytisk terapi, som ja. fanns på flera håll i Europa. Men mm. Mm. Eh, Jag visste inte att vi hade det i Sverige och du vi om en psykiater, eh, Lennart Kai, mm. som använde sig av, av det tankesättet och den metoden att ge mm. lägre doser av LSD. Eh, vill du berätta ja, lite precis. om honom och vad, vad ni lyckades skriva fram om Lennart Kai? Sure. Måns kanske? Ja, måste. Mm. Jag, jag tänkte, att du har ju till och med fått träffa hans fru. Så att ja, det. Det. Vet, det, kom, det kom ett namn här som var just mm. det. Men jag, ja. precis, jag pratade ju faktiskt med Grete och ja. Hon var väl 94 när jag intervjuade henne. Om hon fortfarande vill liv. Men hon ja. berättade om att han också hade ja, studier hemma. Mm. Och det är ju en, det är en metod som använts alltså, genom hela historien. Mm. Alltså just mm. självstudier. Ja. Det var ju först på typ, ja, 30-talet och framåt som man började mm. ens ha storskaliga experiment mm. på, som inte var självstudier. Ja. Så att, ja, men då var det ju på psilocybin han, han mm. använde hemma och sådär. Mm. Och mig vet vi ju vad han gör den första i Sverige som använde psykedeliska preparat i behandling, i, i material som finns bevarat. 1958 började han. Det, det första spåret av någon som använder LSD i Sverige, det är faktiskt Ulf von Euler, en person som senare blev Nobelpristagare i medicin mm. och fysiologi. Det är liksom det, det första spåret. det var 1954 som han mm. gjorde det. Yeah, så att... Det är mycket så här, precis att alla de här stjärnorna, alltså mm. det finns många fler namn, ja. jag skulle kunna nämna det som stjärnnamn. Mm. Eh, som intresserar, Stig är också ett sånt mm. som blir vd på Astra senare. Mm. Alltså många av de här, i, i, när de doktorerar och senare, när de är unga forskare, då letar de i sin tids hetaste ämnen. Och då är det bland annat de psykedeliska substanserna. Men även andra snarlika ämnen som inte just är psykedeliska. Det är där genombrotten sen sker. Mm. Alltså, de, för man ser liksom att hjärnan, de här nya signalsubstanserna som man precis har upptäckt, mm. de kittlas, påverkas av ett antal ämnen, bland annat de psykedeliska ämnen men också mm. de här olika. det som sen blir SSRI-medicinerna och annat. Det är de som sen mm. blir, ja, ger dem Nobelpriser och som förändrar ja, psykiatrin mm. för alltid. Men ja, det är intressant just att de här medlen ansågs ja, som snarlika. Att man, mm. Det var självklart att också undersöka psykedelika. Det, det, det var väl så man upptäckte eh, liksom, varför serotoninsystemet eh, spelar någon roll. Eh, tack vare grundforskning med LSD eh, mm. och det som fick Arvid Karlsson, Nobelpristagaren, intresserad av, eh, av serotoninsystemet. Ja, men precis. Det var han som uppfann mm. SSRI, eh, vad jag förstår. Ja, ja. Det är så jag har förstått också. Ja. Ja, det var väldigt experimentellt, som ni är inne på, på den här tiden. Och en annan... En, en, bak, en, en faktor som, som definitivt bidrog i viss mån till det, det var ju om man tittar då på förpackningarna med LSD som Sandoz frikostigt distribuerade liksom, världen över till hugade psykiater, så var det, det stod ju på bipacksedeln att liksom, antingen så kan ni använda det här för att framkalla psykos, eller så kan ni använda det här för att lindra, eller för att eh, i psykolitiskt syfte. Mm. Men testa gärna och experimentera liksom hur ni, vilka användningsområden ni hittar för det här. Så att det, det är ganska naturligt att det blir liksom en väldigt vidlyftig grad av experimenterande mm. om det står så på liksom själva förpackningen också. Det är nästan- Ofattbart idag när man tänker ja. vad det finns för regler för läkemedelsforskning och marknadsföring av läkemedel och sånt där. Ja, och, mm. och även då, då är det sant så jag upptäckte att när de, när de ansökte om läkemedelsgodkännande i Sverige, de bifogar väldigt mycket, jag tror 80 eller 100 sidor då med vetenskapliga pres, publikationer och beskrivningar, men de, de förklarar inte med tydlighet vad de, hur ämnet ska användas och mot vilka indikationer. Mm. Så att det, det var ju även hos eh, läkemedelsbolaget Sandros själva en, en osäkerhet mm. kring vad är det egentligen det här och hur ska det användas? Mm. Mm. Och eh, Den här forskningen kommer till Sverige och så, så, samtidigt som det var det ju ett mer och mer utbrett eh, bruk bland människor i samhället. Eh, och hur påverkade det eh, den allmänna bilden och hur, hur, hur rapporterade media om psykedelika från, från liksom 40-50-talet eh, framåt? Ja, alltså jag, jag tror snabbt bara så kan man bara, välja bara konstatera att min bild är att i Sverige så används psykedelika i ganska begränsad utsträckning, i synnerhet om man jämför med USA, men mm. eh, även i med jämförelse med resten av Europa. Som, som exempel så tror jag att från, det var en statlig offentlig utredning, så konstaterades det att det var typ tre beslag från 1964 till 1966. Mm. Eh, det var och, också en undersökning på vid Stockholms universitet som och då var det väl 0,7% som mm. hade tagit LSD. Och, ja. sånt där. och det var mitt, det här var 68, ja. så alltså mitt under debatten mm. om lsd skadeverkningar. Mm. Så LSD var ju en kulturell symbol mm. i Sverige. Mm. Mm. Uh, och även de, jag intervjuar ju många så här gamla ja, kulturutövare från den tiden som mm. lever än idag. Och de säger ju det att ah, vi gjorde inte så mycket, vi Nej. gjorde det ibland. Men liksom, ja. Mm. Ja, det var framförallt en symbol för någonting. Att mm. uh, tänka nytt. Utnyttja, hitta sin kreativitet eller förändra samhället eller vad det nu kunde mm. vara. Men när det kom, alltså på 40-talet, när, när liksom substansen började skickas ut. Mm. Jag har med mig lite, jag har lite pressklipp här. men då Expressen skriver då, nytt och angenämt rusmedel upptäckt. Mm. och Det är då den 31 maj 1948. och Det är den första svenska nyhetsartikeln om LSD. Mm. och Där står det då att medlet kan läras om känslornas fysiologi. Men det varnade också då för att styrkan då kan göra olaga handel svår att stoppa. Och det är ju väldigt sant. Alltså, jag även om det är 10 kilo LSD som kan få hela Sverige att trippa. eller något sånt där. Men det, är ju, det mäts ju i mikrogram. Mm. Det mäts ju inte ens i milligram. Så att det är otroligt starkt. Otroligt lätt att transportera. Så där sätter de fingret på något. Och dagen efter så bjuder tidningen på en dryckesvisa. Uh, som för den här nya drogen. Då. Mm. Och jag ska inte läsa hela, men, <laughs> men jag läser lite kort bara. Vad lyster i dricka min broder ur slipade glas av kristall? Syntetiska återstoder av kemiskt sönderfall. Kan hända förtär om sidor- ett pulver av alkaloider som gör dig för eviga tider. Knall. Wow. Det de var ändå en försiktig nyfikenhet som den här substansen hittade in i Sverige. Mm. Sen så dras den ju in i en massa andra saker, politiska och sociala skeenden. Mm. Det bildas ju en ungdomsboom, en stor ungdomsgeneration som börjar ta plats i samhället, börjar göra uppror mot föräldragenerationen. Det bildas så småningom en narkotikadebatt i Sverige, och om um ungdomskriminalitet och annat, så här, ungdomar på glid. Och sen så pratar vi om den amerikanska kontexten med hela ja, men hippievågen och allt det där. Det är, lite, det är en liten annan grej, men det är också en samhällelig grej som påverkar hur vi ja, pratar om de här eh, ja, substanserna. Och det blir mer, mer kontroversiellt. Mm. Samtidigt så, jag tänker, Mons kan få komma in och berätta, men 1965 så var det ett program som Mons har eh, grävt fram bland annat då, Gifter som påverkar själslivet. Du kanske kan berätta bara vad, vad det var för program. Och, Ja, absolut. Det gör jag så gärna. Det är ett program som idag framstår som absurt på alla nivåer som är tänkbara. Utgångspunkten var ju då att det var ett... ett... Fantastiskt på alla nivåer, det Ja, fantastiskt det. också. Ja, det, det är, all, det är det allt du in en värdering du måste må kontra den. Ja, ja, men det får jag göra. <laughs> um, Nej, men det är otroligt. Ja, det är, det är fantastiskt. Det är väldigt roligt. Ja. På, I svensk tv, Ja, skt. ett vetenskapsprogram som heter... Um, Spengalva det, men det var ett vetenskapsprogram som hade olika um, teman som gick på tv på mitten av 60-talet. Och den här temat, för den här programserie, um, uppsättningen då som gick under temat gifter som påverkar själslivet så var syftet då att visa på hur långt vetenskapen har kommit till förståelsen för det mänskliga medvetandet och eh, olika former av patologier i hos medvetandet. Och Då började det med en historisk tillbakablick till medeltiden bara hål i skallkraniet och liksom lite såna där exempel. Och sen var är vi nu idag? Jo, här är vi nu. Och Då var de psykedeliska preparaten i ganska stort fokus och då ville Utgångspunkten för programmet var mest att visa hur de här ämnena så tillförlitligt kan framkalla ett, vad som då beskrevs som ett psykotiskt tillstånd. Och det lämpligaste sättet då att illustrera hur effektivt och säkert man kan inducera ett psykotiskt tillstånd hos en person i tv, det är då att bjuda in en stackars farmacistudent. Mm under den här otroligt stela psykiatern, får man ändå säga, mm. i och under hans ledning då i det här programmet på SVT eh, som då initierar honom intravenöst med DMT och låter honom genomgå vad man kan beskriva som psykometriska tester kanske för att liksom visa på hur dysfunktionell den här stackars liksom, eh, individen har blivit. Och bara det konceptet idag, liksom vi var inne på, det känns ju mm. väldigt avlägset idag. Men det blir ju inte mer avlägset av att alla, vad jag har förstått det som, i princip bakom produktionen av det här programmet, fick ju också prova på DMT. Mm. Mm. De åkte ju dit till det gänget innan. De ja, testa, ja, visst. Alltså. ja, och, liksom så här, och då, då ser vi det i vårt, i vårt nuvarande kontext att de såg det som ett sitt tillfälle att få en gratis tripp. Liksom, mm. men, men för dem var det liksom ett seriöst syfte. Tv-producenten ville ju få en DMT-upplevelse för att han skulle med någon slags teknisk metodik kunna replikera DMT-upplevelsen för tittaren. Mm. Det var Ingemar Leijonborg Leijonborg, och... bror till Lars Leijonborg. Exakt. Som då... Kommer från en frikyrklig bakgrund. Ja. Absolut inte ja. någon äh, hippie. Så att Nej, men precis. Och det är det var inne på det här. Att det är, som du sa, att det här Frågan om psykedelika fram till någonstans 1964, 65, det var fullständigt okontroversiell. Mm. Ehm, det finns exempel på en rättspsykiatriska anstalt då som, som, klagar över justit, som klagar hos justitiedepartementet över att deras psykiater de har inte tid under sin ordinarie arbetstid att ta psykedelika, själv, ta, göra självexperiment med psykedelika. Därför måste de förlägga de här på helgerna, sina experiment. Och det här är ju inte en hållbar arbetssituation. Nej. <laughs> och, och det är liksom att klaga på, hos justitiedepartementet att du inte har tid under arbetstiden att ta LSD. Liksom. Och Det är liksom så här, det visar någonstans liksom det synen som rådde, mm. liksom, att det här var... Så vetenskapligt det bara kan bli och så seriöst ja, och det bara kan bli. Han är mm. även kulturellt tog det plats ja. på alla stora scener. Alltså, mm. Sveriges största viktigaste konstnärer poeter, poeter mm. uh, intresserar sig för det här. Even mm. Falström är ett exempel och han är ju kanske efter Kristins viktigaste svenska mm. uh, konstnär. internationellt sett. Uh, mm. Nu har vi Hilma Klint och, och så vidare. Men, mm. uh, men han var ett uh, stort namn som introducerade liksom, popkonstnärer till Sverige. Som sen ställdes ut på Moderna Museet och han skrev ju flera manifestliknande texter i Dagens Nyheter. Där han mm. liksom hyllar mm. psykedelikens möjligheter. Mm. Han skriver om dess baksidor och sådär också. Möjligen till passivisering om man är utslagen och sådär. Men han hade ju någon slags dröm om att förena amerikansk hippiekultur med svensk, kanske lite torrare då. Mm. socialism. Ja. Så att, och det visar också att alltså de här människorna fick ju stå på alla viktiga scener, mm. de fick tryckas i alla viktiga tidningar, i alla mm. tidskrifter. Så att det var väldigt öppet samtal. Ja, det var öppet samtal. Men jag, jag vill ändå påstå att fram till 65-66 någonstans så var det, då var det inte kontroversiellt överhuvudtaget egentligen. Mm. Så. Men i och med sammanfallande ungefär med narkotikaförklaringen så det var ju, det associerades med en viss kontrovers, men det var ju fortfarande en väldigt stor öppenhet inom kulturen kanske för att mm. diskutera. Äh, Måns, mm. mm. äh, du har ju nyligen äh, grävt lite i arkiv som du brukar göra och forskat lite på, på just det här beslutet att äh, förklara LSD och andra psykedeliska substanser i FN. Vill du berätta lite om vad du det? finns ju en, den personen som har i min mening då, du får jag gärna säga om det var en annan uppfattning, som har spelat störst betydelse för den svenska vad ska man säga, psykedeliska historien i vetenskapliga sammanhang, det är ju Karolinska Institutet, Boholmstedt. Och eh, han var ju eh, farmakolog och hade ett ganska stort intresse för de här ämnena. Och kanske som, en, som ett led av det så gjorde han en studieresa till USA 1964. Och såg då den här begynnande användningen hos college-ungdom av psykedeliska substanser. Och kanske blev lite orolig. Så här, liksom, kan det finnas en risk att det här sprider sig till Sverige? Och genom honom då så giftförklarades de här ämnena, som det hette, mm. 1964. Sverige var ett av de första länderna i världen som införde de här ämnena under någon slags straffrättslig kontroll. Mm. Men det var, det var ingen narkotikaförklaring, utan det var lite mer som vad kan likställa med hälsofarlig vara idag. Mm. 1966 då så är det liksom i förslag då på politisk nivå i Sverige av att psykedeliska substanser ska liksom införas under narkotikastraffrättsliga bestämmelser. och det var ju då Socialstyrelsen, eller som det heter då, Medicinalstyrelsen, som eh, tog initiativet till det här. Och eh, som ett led i deras förarbete då till att inleda den här processen så inhämtade de då ett yttrande från Boholmstedt vid Karolinska institutet. Och det som är lite intressant om med det här yttrandet är att Boholmstedt skriver att eh, effekterna av alkohol och sömnmedel Eh, har betydligt mer skadliga effekter, både för samhället och individen. Och att det borde vara mer påkallat att eh, införa dem under eh, den här typen av kontroll. Och Han avslutar även med att “Giften beträffande psilocybin betraktar jag i närmaste som obefintlig.” Och Jag tycker definitivt man kan ha en diskussion om eh, eh, liksom lämpligheten i den uttalanden och hur liksom vetenskapliga det är eller inte. Mm. Men det är ändå ganska intressant att det är det enda yttrandet som inhämtas vad ska man säga, under själva beslutsprocessen av huruvida de här ämnena då ska narkotikaförklaras. Senare då så går Socialstyrelsen då vidare ändå med sin hemställan till Socialdepartementet och anför att nu anför vi att de här ämnena minsann ska narkotikaförklaras. De skriver då, Socialstyrelsen, i sin hemställan att de här ämnena de är egentligen inte narkotiska, men det är inget hinder från att vi narkotika förklarar dem. Mm. Och det är också liksom en lite intressant lidelse. Man, det är lite som att säga att, liksom att kaffe är ju inte narkotiskt, men det är inget hinder för att vi narkotika förklarar det. Men men, Hade de någon förklaring eller något rättfärdigande? Nej, utan det de hänvisar till då, det är en, en, en rapport i FNs narkotikakommission mm. eh, från 1966. Och eh, jag... Eh, håller tillsammans på med några andra forskare att skriva en, en artikel som mm. vi hoppas på att få publicerad i en journal där vi, försöker, där vi avser att kartlägga hela beslutsprocessen i FN bakom att de här ämnena till slut togs upp då under 1971 års psykotropkonvention. Och man kan konstatera då att den här um, gruppen då, arbetsgruppen i FN som, som utarbetade den här uh, rapporten, de själva konstaterar att de inte har gjort någon utredning av de egentliga skadeverkningarna av psykedeliska substanser, utan som de skriver, vi har bara antagit mm. att de är av liksom, skadlig effekt. Och det är den då, rapporten som ligger till grund för uh, uh, Sveriges beslutsfattande, mm. i min mening. Ja, förlåt. Jätte, det är en jättefin redogörelse och det visar ju hur ja, det som händer ute i samhället liksom hälls in och blir en del av det. Och den, det uppstår ju en hysterisk nivå och man mm. hänvisar ju flera gånger i de här svenska dokumenten till just det som händer i USA. Man mm. hänvisar även till andra saker, det kommer studier som kan vara ganska hysteriska kring Ja, man tror att det ska kunna ge sådana här kromosomförändringar hos barn. Och det, kommer, det, det blir ganska hysteriskt hur man pratar om substanserna. Men sen finns det ju också en mycket större kontext, en, en liksom stor kontext som handlar om de här nya konventionerna kring mm. droger. Så vi, det eh, Måns nämner ju 1971 års, det kom den första kom 1961. Och det blir väldigt tydligt hur politiken kommer in i de här konventionerna. För eh, de, det som växer på södra halvklotet mm. Heroin, kokain, cannabis. Det klassas som farligast av allt och utan medicinskt intresse. Alltså klass 1. Men amfetaminerna som våra läkemedelsföretag har spritt i, i Sverige och um, som skulle användas till allt från att bli pigg på kontoret... eller... De ville ju hitta också en kvinnlig nisch, liksom, för att det var oftast män som jobbade på de här kontorsjobben. Vad skulle man ge hemma för ja, men Det kan vara bantningsmedel också. Så, så sålde man det också. Så de hade ju spritt det här i västerländska samhällena och ville inte förlora de intäkterna. Och de stred ju för, den industrin stred ju väldigt hårt för att det inte skulle klassas. Och då, det nämns ju inte ens, amfetaminerna finns inte ens med i den första mm. De kommer med först i den andra och då är Sverige med och faktiskt ja, trycker på där och några andra mm. länder. Så, Sverige hade ju kanske inte lika stor som läkemedelsbranschen, men däremot hade vi en ganska stark sån debatt kring, ja, kring de här frågorna. Så många svenskar var instrumentella i det som hände sen mot slutet av 60-talet. Men det visar ju hur politiskt det är och hur föreställningar om nord och syd kommer in. Och om vi, sen kommer ju Nils Bejerot lite senare och blir liksom en viktig mm. figur just för den restriktiva linjen i Sverige. Och han skriver ju rakt ut att det finns varje drog, liksom drog har en kultur. Och cannabis det passar ju liksom, möjligen då hippies, de är så lata och slöa som man är i Orienten. De påminner ju, cannabisrökaren här i väst påminner nästan om människor i Orienten med hur de är liksom, ja, slöja slö och fantasifulla. Och så, här. så att det, det finns mycket sådana föreställningar också vill jag bara säga som liksom mm. påverkar hur lagarna kommer till i Sverige. Och sen är det en annan fråga om hur det där påverkar forskningen. För jag är inte så övertygad om att de här, just de här klassningarna påverkade forskningen, utan det var väldigt mycket också att de svenska läkarna helt enkelt. Dels kom det inte fram till så mycket. Mm. Alltså de här psykiatrikerna, Lennart Kaj och de här, han var ju väldigt snabb på, på bollen där och bara gå ut i media och säga att det här ska vi bara inte forska på längre. Nej. Eh, och han har ju genomfört sin egna experiment men kommit fram till något. Det gjorde ingen annan heller riktigt. Och sen, då var det lätt att ge upp det när skandalen blev så stor. Mm. Men det forskare säger idag när jag pratar med till exempel Fredrik von Kieseritzki. Är ni med er, Ja men han är väl medlem med tror jag. Ja, jag tror han har varit det, i alla fall. Jag pratade med honom till exempel. Han säger ju det att så här, det är busenkelt att på det här i Sverige. Så det är ju inga problem. Det här mm. handlar ju mer om ja, hur vi ser på droger på något vis. Det blir kanske normerande att man skriver in eller giftklassar saker. Men utifrån ett perspektiv ändå att ah, men alkohol, det är det enda giftet vi ska på något vis tillåta, men det är ändå ett gift. Så, här. så är det ju kanske rimligt att säga att psykedelika också är ett gift. Det man i så fall ska ifrågasätta, det är väl hela hela det tankesättet då möjligen. Mm. Men jag menar utifrån den definitionen så är det ju narkotika i någon mening, det måste man ju säga. Sen så kanske det inte ska förbjudas, det kanske ska regleras. Ja, jag håller med. Det är en vanlig missuppfattning att eh, forskningen på psykedeliska substanser blev olaglig i och med narkotikakonventionen. Mm. Eh, men det stämmer inte riktigt. utan Det var andra faktorer som gjorde att forskningen upphörde i princip. Mm. Jag, jag håller med. Jag tror inte att det, det, det underlättade. ju Kanske inte vad ska man säga, rent... Eh, för forskarnas anseende att befatta sig med ämnen när de blev narkotikaförklarade men, men rent eh, formellt så var det inga definitiva hinder som upprättades eh, internationellt i alla fall. Sverige skulle jag säga, det, det är ett av de få undantagen där det faktiskt eh, Socialstyrelsen återigen mm. <laughs> 1968 då, förklarar att det inte längre är tillåtet att bedriva experiment med psykedeliska substanser. Mm. Och de hänvisar då till risken för kromosomskador. Mm. Det är för mig väldigt oklart eh, hur länge beslutet fortsatt var tillämpligt. Men det är intressant att konstatera återigen att det grundar sig inte en risk, en oro då, över att personer som administrerade psykedeliska substanser i de här eh, studierna skulle få psykologiska men. Mm. Utan det var kromosomskador som var, som var oron. Och det här beslutet expederades då till alla de forskarna i Sverige som bedrev studier. Mm. Och då- kanske man kan tänka sig att det blev vilda protester liksom, och mycket upprördhet hos de här personerna. Men som du själv är inne på Leonidas, mm. det var ju den enda reaktionen man fick från forskarna, det var ju den forskaren i Sverige, vad jag tror, som har bedrivit de allra mest omfattande studierna och längst i tid också, som började 1958, mm. Lennart Kaj. Och han skriver ju, han berömmer ju det här beslutet, att mm. nu sätter vi stopp för de här, för de här dumheterna. Ja. <laughs> liksom. Och polemiserar ju i... Eh... DN bland annat och andra tidningar mot då, mm. eh, Björn Netz, mm. en forskare som, eh, mm. på, som var ansluten till militärpsykologiska institutet mm. bland annat. Och som forskade på LSD för att snarare då se hur det kan användas för att göra skada. Man, man såg ju hur, hur potent LSD var och funderade över, skulle man till och med kunna ta det i ett vattentorn och förgifta en hel stad? Alltså, det var sådana tankar som mm. fanns i Sverige. Och, eh, han var kanske då den viktigaste forskaren på ju, inom det militärpsykologiska. Men han var också ska säga en, ja, han var en kontroversiell figur. som också var ute och, Han var jazzmusiker och eh, han slarvade runt ganska mycket med olika substanser helt enkelt och blev ganska kontroversiell. Mm. Så att han hamnade i någon slags konflikt då med den mer etablerade akademin där han hade en, fo en, ja, han hade en Absolut en fot. Han var ju den som, han var en av de som var ute i tv hela tiden och kommenterade LSD mm. och den här forskningen. Så att han, var, han var ju central egentligen. Men han blev allt mer kontroversiell också. Och han, ja, han fastnade i missbruk själv. Mm. Och, ja. Så att det är en tragisk, tragisk berättelse. Men då, då hamnar han ju i konflikt just med de här andra som sa att nej mm. LSD är dött, det finns inget att forska på här. Och mm. du, kan inte, du har begått harakiri som vetenskapsman, fick han höra då i mm. en, en av de här debatterna. Mm. Mm. När jag läste din bok, Linnea, så när jag pratade med dig, Måns, mm. den här historien av att det här har funnits bruk av psykedelika i Sverige, inom liksom akademin och, och forskning på det, och inom, läke, inom, inom, inom vården, det är ju helt okänt för de flesta, även människor som är intresserade av, av området. Så hur kan det komma sig att det har blivit så bortglömt? det här? Jag tror att delvis kanske det kan förklaras med att mycket av den forskning, som bedrevs, som vi var inne på, det, dels så är det inte forskning i i bemärkelse som vi pratar idag. Det var forskning med dåtidens mått. Men det finns inte så mycket som vi kan nödvändigtvis dra nytta av den, de studierna, för de är så okontrollerade. Mm. Det finns ju exempel på vid ett sjukhus i Sundsvall, där det i en av få fallen där det faktiskt publiceras artiklar, vilket är en annan anledning till att vi inte kan den är inte så känd den här forskningen för att det har publicerats väldigt lite vetenskapliga artiklar. Men i det fallet så, så beskrivs det som att kontrollgruppen bestod av både patienter från sjukhuset och personal. Mm. Utan närmare liksom specification vilka, liksom, vad var det för... För, för, för diagnoser hos, sjuk, hos de här patienterna som ingick i kontrollgruppen? Och liksom, det var liksom bara allmänt det var personal då som utgjorde kontrollgruppen. Eller om det var vice versa. Jag, ärligt, jag minns inte det var de som var Men det var liksom så här, en del en, mm. som ingick i den här studien. Då, det var blandat med in, patienter från sjukhus och personal. Du bara ha en sån sak, liksom. alltså en, mm. en, en faktiskt studie som publiceras och där man blandar den, de grupperna, det, det skulle inte ja, förekomma dem. Ja, och jag menar, det, det, vi hittade ju tillsammans när vi var i Arning eller vad det nu var, ett av de här medicinska arkiven, vi gick runt med rullvagnar och kollade. Då, det var, vi var väl där ett par gånger sådär tillsammans, mm. så vid något tillfälle så var det någon vagn som stod lite längre bort? Bara, men där har vi glömt att kolla. Så, här. så gick vi dit och kollade på den istället. Och bara, där fanns det en Falun och där hade de också yes. testat psykedelika, mm. LSD. Och då hade det varit på barn, alltså mm. på 11, 10-11-åringar hade de gett dem LSD. Det var små doser, jag tror det var på 25 mm. mikrogram eller sånt där. Men jag hitt och då hade de glömt, och för det här måste de ju ha uh -huh. behövt retuschera egentligen, yeah. men det fanns personnummer och sådär. Mm. Så jag bara, okej, okay, vi, vi kollar om de lever. Jag hittade dem, eh, en ville inte prata, men en ville prata och berätta hur, ja men minst det åtminstone, sa det är ju väldigt länge sedan, men mm. minst åtminstone åtminstone som var väldigt traumatiskt. Och som något som föräldrarna inte ens fick veta att mm. de skulle få LSD. Så att det, det var verkligen experimentellt på alla möjliga sätt kan man säga. Alltså det var ganska vår, vårdslöst också. Mm. Och ja, som du säger Måns, alltså, ja, man började forska på det här i slutet av 40-talet, började 50-talet, eh, i Saskatchewan i Kanada var det ju till, hela 50-talet. och det var, ju inte, det var ju någorlunda rimlig forskning, det var ju inte mm. den här vilda västern som är på Harvard. Utan det, men det forskades väldigt länge, ändå 20 år ungefär. Mm. Och då är det så här om man då inte har kommit fram till något vetenskapligt genombrott då är det lite grann också ens eget fel. Alltså man, inte, man kan ju mm. inte vara så här lovande hur länge som helst. Efter 20 år så är det så här. Nu vill, vi se, nu vill vi se något resultat. Och det, det dök ju liksom aldrig riktigt upp något resultat. Nej. Och Det är det som i så fall den här nya psykedeliska vågen mm. kommer behöva göra. För det, som sagt, det finns ju inte riktigt några begränsningar. Vi mm. kan sitta och prata om det här. Jag var rädd liksom, så här, när jag skrev boken. Jag bara, oj, vad, vad kommer ske? Jag har inte fått en enda kritisk kommentar om att jag har tagit LSD. Alltså inte en enda. Nej. Uh, det mm. så det, det är samtalet är redo och det finns mm. inga hinder för forskningen riktigt. Utan det är mm. såhär, uh, nu återstår det se, nu är det bara leveransen. Ja. Uh -huh. <laughs> <laughs> jag måste bara inflika den där Saskatchewan då, i Kanada, och du beskriver den som rimlig. Och jag, mm. forskningen. Och jag är mm. beredd att hålla med om det liksom, i, i stora drag. Men jag kan lämna inte låta bli att liksom, nämna då på det viset som det tog sin början. Mm. Och det var utifrån en observation att en del av de personer som hade alkoholism, inte, vad ska man säga, alkoholmissbruk, mm, säga. Just ja, alkoholberoende. De eh, kunde bli kvitt beroende genom något som heter delirium tremens, Som är tillståndet av något rock bottom, jag förstår det som. Och liksom mår fruktansvärt fysiologiskt och psykiskt och har ett psyko, halvpsykotiskt tillstånd. Och när vissa alkoholmissbrukare når dit, då blir de bättre. Då slutar de att dricka alkohol. Och de här forskarna, vissa då- de tänkte att nu har vi det här LSD som framkallar en fruktansvärd upplevelse. Mm. Vi ger de här personerna en så hög, hög dos LSD som vi bara kan, så vi framkallar en fruktansvärd tillstånd. det här fruktansvärda tillståndet. Utgångspunkten där, det var att framkalla ett framkallat, så fruktansvärt tillstånd de bara kunde hos de här patienterna. Mm. Och de upptäckte då de har forskat vissa att ganska många av patienterna tillfrisknade från sin, sitt mm. alkoholmissbruk. Men patienterna själva beskrev det inte som att det var en, igen kom det värsta de hade gått igenom. Utan det, det fanns insikter där som mm. de drog nytta av. Och det var det, lite som, var det, var det som var startpunkten då mm. för den här terapeutiska tillämpningarna av psykedelika mm. just där i Kanada. Det här meningsskapande, meningsskapande. och inte bara skrämma, skrämma Nej. spiten ur dem. Liksom. Nej. Mm. Nej. Nej, men han var ju också psykoanalytisk. Ja. En ja. britt som flyttade till den här ja. väldigt modernistiska framåtblickande stadsdelen i Kanada. Med mm. Sverige som förlaga? Eller Skandinavien Exakt. som förlaga? Ja. ja, som byggde sitt, för, mm. sitt sjukvårdssystem mm. ja, på socialdemokratiska Sverige. Mm. Ja. Och sen blev det modellen i princip mm. för hela ja. Kanada. Mm. Och de letade världen över efter någon som kunde... Mm. Är det någon som kan komma hit och bara... Ni får, du får experimentera hur mycket du vill men kom ja. hit och hjälp oss att bygga världens bästa vård. Ja, och, ja, då kom Humphrey Osmond dit. Mm. Eh, känt namn. Osmond Foundation är mm. nu, har en jättestor namn åt, och det mm. eller han som myntar det här ordet också han så. Mm. Ja, eh, kom ju på det här ordet psykedelika, eh, men det var ju ganska sent egentligen i, i historien av de här substanserna. Och, eh, inte, inte direkt, men alltså i Sverige rapporterades det ju eh, om LSD och sånt där innan begreppet psykedelika hade uppfunnits. Så måste, jag minns på någon presentation så pratade du om lite olika ord och begrepp som man använt för att beskriva LSD och sånt i eh, i men svensk kontext? Vad är, vad, ja, men, är a, absolut. Och det, det, det som är så intressant och det som, som du nämner, Gustav, är att de olika begreppen som har använts för psykedelika under tiden, de återspeglar någonstans vilket synsätt på de här ämnena. Som du var inne på Leonidas fantastiska var är det första begreppet i västerländsk kontext som mm. användes för att referera till de här ämnena? När Albert Hoffman publicerade sin sin artikel då, där han redogör för fyndet över LSD. Då är det liksom Lyseksoja eh, en fantastikum eh, uh, mm. aus der Mutakron Och det är liksom det här är fantastiska. Det är ett ämne som eh, Ja, man kan tänka sig att det, det åsyfta till någonting bortom kanske den vetenskapliga förståelsen nästan. Det är fantastiskt, det är bortom det vi känner till, som jag tolkar begreppet, Fantastiska nästan. Ett ganska dominerande synsätt då, från upptäckten av de här ämnena, i synnerhet då psilocybin, alltså LSD först men lite senare psilocybin då även, och fram till någonstans på, vad blir det, vad ska vi säga, en tidigt 1960-tal då när det är psykedelika kom till. Man kan också nämna psykotomimetika. Ja, psykotomimetika. Alltså just, det, precis. Det mm. himiterande... Ja, psykotometika. Det var ju den synsättet som Tack jag råkade hoppa över den nästa, nästan centrala då, mm. Från eh, fantastika till psykotomimetika. Och psykotomimetika, det var väl någonstans under eh, tidigt 1950-tal kanske. Och det återspeglar ju då synsättet att de här ämnena kan inducera ett psykotiskt tillstånd. Mm. Att använda psykotiska tillstånd för att både förstå, eh, mm. för, förstå hur det är för patienter, men också ja. kanske använda i mm. behandling. Eh, Exakt, och, och det finns ju i allt det här och det, där, det, det vill jag ändå säga att, till Freuds eh, försvar på något vis. Att, ja, och även till den här persons försvar, att, äh, till Morado Tours försvar. Att, det bygger också på tanken att vi människor alla är någonstans likadana. Att våra, alla våra psyken fungerar likadant. Att en, en läkare är inte högre, eller en frisk är inte högre stående än en sjuk. Utan vi kan alla nå de här tillstånden. Och vi gör det då och då, kanske gradvis. Att det inte är sjuk och frisk. Utan det är mm. så här, ja, du kan, när du drömmer så är du det, det här. Eller när du tar det här, det här ruset så är det det. Hamnar du i en psykos så är det också lite grann där. Det är, helt, det är mänskligt. Mm. Ja, men verkligen. Jag håller med. Och eh, Just det här psykotometiska synsättet. Någonstans vill jag ändå säga att det ger ju vika för det psykedeliska synsättet under eh, någonstans i sammanhang. Lite något senare efter Humphrey och Osmond myntade begreppet psykedelika. Så kommer det synsättet att etableras mer och mer. Och Det är att de här ämnena de kanske inte inducerar psykotiska tillstånd egentligen utan de, de, de öppnar upp tillgång till det undermedvetna. Och då är det det begreppet som mer och mer kommer till användning, psykedelika. Och det är just det förmedlar ju någonstans ett synsätt på vad de här ämnena är också. Mm. Ja, hallucinogen till exempel. Mm. Det antyder ju att det är en falsk ja. bild mm. du får. Och det, precis. Du hallucinerar. Ja. Och det, det är inte sanningen du ser. Nej, verkligen. Jag, jag håller med. Det, det är ju, jag skulle ha påstå att någonstans sent 1960-tal, då tar det hallucinogena synsättet, om jag får kalla det så, mm. det tar jag över. Att de här ämnena refereras till som, till som hallucinogener, det vill säga ämnen som, som framkallar ett tillstånd som är

olika saker, alla de här. Ja. Och det jag tycker är lite intressant då, det är att hallucinogen har ju ändå dominerat som, som begrepp för de här ämnena fram tills i alla fall nu. Någonstans skulle jag, säga. jag är lite intresserad av om det snart kommer, om psykedelika gör ett återtåg? Liksom. Mm. Jag skulle säga, är inte det dominerande? Ja, det, det börjar väl bli det mer eller mindre. Mm. Om det är det som kommer bli det dominerande begreppet, eller om ett nytt, annat begrepp utarbetas. Jag såg någon artikel från förra året, det var två franska psykiater, som var väldigt kritiska mot psykedelisk forskning. Mm. Men där använde de bara begreppet psykotomimetika. Jaha. Så en, en ny artikel, ja. där de inte man vill ta de, man kan säga är hallucinogen ja. eller, eller psykedelisk. Liksom. Ja. Och Det är intressant också apropå hur saker kommer tillbaka då att det här psykodynamiska synsättet mm. Mm. Har, ju, har ju på något vis gjort en slags återkomst via omvägen då av hjärnskanningsforskning, Så om mm. man tittar på eh, i London Imperial College som är ett av de, ja, universitet eller ja, högskolor i världen som har ja, men, ett eget institut för psykedelisk forskning. Mm. Och ja, men det är väldigt berömda, bland annat Robin Cart-Harris och andra som är aktiva där. Och det han, han gör, det, han, han hjärnscannar, han kollar ju vad som händer i hjärnan när man ta, tar en viss substans, eh, psilocybin till exempel. Och då finns ju den här teorin som jag nu kommer förfula lite grann, men helt enkelt att det här- ja, man, man inducerar en slags kaos i hjärnan. Man skapar mm. ett kaos i hjärnan med hjälp av psykedelika och i det här kaoset kan liksom nya kommunikationsbanor i hjärnan uppstå. Och då ser man då i de här hjärnskanningarna hur det rör sig i hela hjärnan när man tar psykedelika snarare mm. än... Och den förhoppning man har då är att de här nya tankebanorna som kan uppstå, att de kan vara varaktiga. Och hur det depressiva tillståndet också är ett väldigt stelnat och ordnat så att säga, tillstånd där man är helt övertygad om en sak. Man kanske tänker att man är en förlorare, man är en, man är beroende av någonting eller man kommer aldrig lyckas med det ena och det andra. Men eh, sen så ser man något annat och, se, och så kommer man tillbaka och tänker att okej, okay, men det kanske ändå lite kan vara på ett annat mm. sätt. Sådär. Och det är lite den, eh, lite den teorin där som, som finns. Och där har ju han, han har ju skrivit artiklar, då, forskningsartiklar där han liksom eh, Ja, men kombinerar det här neurovetenskapliga synsättet, med, med liksom, som inte jag kan riktigt ge rättvisa åt, mm. med det här gamla psykodynamiska. Och det här kaoset eh, jämförs med primaltillståndet i hjärnan mm. hos Freud. Och sen så det, det här är mer ordnade, det här som säger åt oss att du kan inte göra så, du kan inte göra så, men som ändå behöver för att kunna fungera i vardagen det här med ordnade tillstånd. Det, det förknippar han då med sekundärprocessen hos Freud. Så att där blir det någon slags... kommer man tillbaka och knyter ihop säcken och ser mm. hur liksom, han kan göra återkomst med nya forskningsrön. Ja, men det är det, verkligen, det, allting går i cykler. Liksom. Mm. Men jag tänkte ha en sista fråga. Kan vi, kan vi lära oss någonting från liksom, de senaste hundra åren av psykedelisk forskning, de misstag som har gjorts och kanske även det här liksom, blandningen av Eh, rekreationellt bruk eller bland eh, kulturmänniskor och, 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 och klinisk psykiatrisk forskning som ändå har funnits där hela tiden, liksom, den här de, parallellen eller dikotomin. Man ska säga. Eh, hur, ska vi, hur ska vi gå vidare? Kan man lära oss någonting? Alltså, precis, nu är en premiss för eh, frågan är ju att det är, det är bra om vi kommer fram till det här läkemedelsgenombrottet. Mm. Eh, men om det får liksom vara en del av det kulturella, de här substanserna får vara en del av kulturen och komma folk till an, nytta på andra sätt. Är då kanske en o, inte lika önskad effekt sådär. Det är, är sak samma kanske. Jag har ju ett annat perspektiv. Mm. Jag, jag tänker att jag hoppas förstås att det här, jag tror att det kan hjälpa. Jag hoppas att i slutändan tror jag, liksom, tror jag säkert att, om man får gissa, att det kommer bli ett av många verktyg som funkar på vissa människor, som kanske är resistenta för, and, för andra. Men det kommer inte funka för alla och så vidare. Så att det kommer inte bli den här frälsningen, men ett till verktyg. Och det är ju suveränt om det kommer ett till verktyg. Det är bra nog. Mm. Sen så tror jag att det går inte att... Alltså Det går inte att ha ett vi här, där liksom man har en gemensam strategi i hela samhället. Utan Nej, det visst. kommer att hitta ut. Mm. Det kom, folk kommer att använda det. Och vissa forskare kommer att så här, vara lite otåligare. De kommer att starta resor och, som är liksom, ja, men, legala, men som ändå ska säga, lirkar lite grann i den här liksom, ja, komplexa, och med alla tabun och alla lagar som finns, och ändå för att föra saker framåt. Och det de hittar, det kommer ju sen kunna... Äh, lära forskningen någonting. De kommer ju ha testat en massa metoder och särskilt om det är forskare som bedriver de här sakerna så kommer ju de, de här metoderna sedan kunna användas i, för att informera den forskning som bedrivs. Så jag tror inte heller att man ska vara rädd för det här avantgardistiska. Uh, och jag, tycker, jag, jag kan dessutom se väldigt många skäl till att det är intressant av andra skäl helt enkelt kulturellt, mm. att närma sig de här sakerna. Samtidigt så vore det konstigt om jag satt här utan att någonstans försöka mig på <laughs> lite en problematisering, eller hur? Mm -hmm. <laughs> Men jag tänker lite av, av den utveckling som har skett i en del delstater i USA, där psilocybinsvamp då har beviljats användas för medicinska tillämpningar utan att det egentligen finns eh, evidens eller tydliga riktlinjer för hur behandlingen ska gå till och under vilka utbildningsformer som de som ger behandlingen ska, ska ge hur de ska certifieras. Och ett annat exempel är Australien då, som har godkänt nu eh, MDMA, assisterad psykoterapi. Eh, och Det verkar vara ett beslut som är genomdrivet av eh, en lobbyorganisation i Australien eh, som har liksom drivit på att det här beslutet till slut kom till av eh, Therapeutic Goods, eh, eh, Australiens läkemedelsverk. Men poängen är i alla fall att det här är ju, öppnar upp en risk för eh, en, en, en backlash. Mm. Att ämnena får en, en bad rep om de hamnar i, i situationer som påstås vara medicinska och att det sen det behandlare inte liksom kan hantera den situationen som uppstår eh, om de inte har liksom den kunskapen eller de, den, den ingången som man kanske förväntar mm. sig att en behandlare har. Eh, jag vill inte helt slå ner på det du säger, men det finns ändå, jag ser inte odelat positivt på vissa delar. Av det skedde utveckling. ju väldigt mycket oetisk forskning och oetisk behandling under den förra perioden, mm. eh, även med de bästa avsikterna. Ja. Eh, vad har ni planerat framöver? Vad, vad mer kommer ni göra på det här området? Kommer du göra något med Leonidas efter den här boken? Jag hoppas att någon säger ja till en sak. I så fall kan det bli, kan det bli något roligt. Spännande. På det, området, ja. det är spännande och väldigt specifikt. Ja. Ja. Måns? Jag ser fram emot att fortsätta och färdigställa tillsammans med den här artikeln jag skriver på. om. Mm om beslutsgången i FN, som eh, hur den gick till och eh, visa på mekanismerna som ligger bakom, helt enkelt. och att eh, Det är faktorer som man absolut kanske inte hade kunnat vänta sig mm. som ligger bakom. och kanske inte så mycket, Det handlar inte så mycket om hysteri, hysteri som ofta anförs, utan eh, bara liksom en, en redogörelse för vad som låg bakom. Mm. Det, det ska bli väldigt lärmast. spännande. Ja, tack. Tack. Mm. tack så mycket. Tack, tack för att, att ni fick vara med. Tack. Tack för att du har lyssnat. Vi som har gjort podden heter Anja Winter och Gustav Mattling. Podden är producerad av Nätverket för psykedelisk vetenskap men åsikterna som uttrycks är intervjupersonernas egna och representerar alltså inte föreningen i stort. Läs mer om vår verksamhet och bli medlem på mpv.se. Musiken är gjord av Manne Skavenstedt.